Hej och välkommen till den här kursen. Ännu har vi inte börjat, men det är snart här. Mitt namn är Johanna Björkell och det som vi kommer att gå igenom tillsammans så kommer att vara någonting alldeles fantastiskt. En del av det vi kommer att gå igenom så kommer alltså att vara via videon. Och alla videon kommer att filmas ute. Annorlunda tänker du. Ja. Och orsaken är dels för att jag jättegärna vill vara mer ute och vara utomhus. Dels för min arbetstrivsel. Dels för att man kan hitta fantastiska träd som det här. Titta hur det här har växt. Det är som en sittplats där. Och dels för att min kära hund Mindy ska få motion. Mindy, ska du säga hej? Hej! Ledarskap är ändå någonting väldigt trevligt. Och när man tänker på ledarskap som en möjlighet snarare som ett tungt offer, så då har man egentligen halva vinsten gjord. Under den här videon så kommer du att hitta litteraturen som du behöver skaffa åt dig själv. Och jag vet att någon av de där böckerna är ganska dyra. Så kanske ni ska diskutera tillsammans om ni kommer flera från olika håll. Om någon köper och resten är med och delar på priset och så gör man andra saker med den. Eller om den går att låna från bibliotek till exempel. Den är värt det, kan jag säga. Ni kommer så småningom att få en länk till en hemsida. Och på den hemsidan så får du gå in med kurskoden och skapa ett litet konto åt dig. Kom ihåg att skriva upp användarnamnet och lösenordet. Och här på Showbe då, som tjänsten heter, så kommer allt material att finnas och alla uppgifter. Och alla uppgifter kommer att finnas där färdigt. Och orsaken är enkel. För att du ska ha möjlighet att jobba med den här kursen precis när du vill och då du har tid och möjlighet. Vi har deadliner. Men man får anmäla om att man inte kommer att hålla deadlinerna eller vilken deadline man inte kommer att hålla. Men jag kan säga att det är mycket roligare och mer engagerande att gå den i samma takt som ens medstuderande. Vi kommer att ha intressanta diskussioner. Vi kommer att ha spännande texter att läsa. Och du kommer att få lära dig en hel del om ledarskap som du dels kanske redan kände till. Men dels kanske inte. Så här så möts det sunda förnuftet med vetenskap egentligen. Och den här kursen, ja, jag tror faktiskt att den kan vara den mest givande jag någonsin har gjort. Så vi får ju hoppas om ni också tycker att den är den mest givande som ni har gått.